Hej, välkommen till gastronomiska samtal och smaka på Stockholm. Nu är jag väldigt nyfiken på Sara Begner från Coop. Hej Sara! Hej, vad roligt att vara här! Vad kul att du kunde ta lite tid med mig och samtal. Ja. Du Sara, ja. Du är ju väldigt mycket Coops ansikte, ja. I deras konsumenttidning. Mm. Och med det har, och ni, hur många läsare har ni? Ja, vi har ju i alla fall, den kommer ramla ner i ungefär 1 miljon hushåll och vi hoppas väl att någon, att det är mer än en som läser den. Ja, så det är väldigt många som läser tidningen. Både jag och min hustru, så vi är två. Ja, vi är två. Så jag tror kanske inte vi är uppe på 2 miljoner, men vi kanske är uppe någonstans dryga miljoner i alla fall. Ja, men det är ju häftigt alltså. Ja. Och vilket ansvar. Ja, faktiskt. Och roligt ansvar. Att prata med så många och så brett. Jag tycker att det är det viktigaste med mitt jobb. Att jag verkligen får prata med hela Sverige. Att det inte bara blir den här Stockholmsklubben, utan att det faktiskt är... alla där ute. Ja, hur tar du den här då? Alltså, jag tänker så här, man ska nästan dingna under den här bördan på sina axlar. För du på något vis ska ju förmedla något. Alltså ni har ju kopat ett stort, ska jag säga, är ambitiösa, formulerar ambitiösa mål och du ska ju bli språkrör för det. Ja, och det tycker inte jag. Jag tycker inte att det är ett betyngande. Jag tycker snarare att det ger mig energi. Alltså det blir ju... att jag har möjligheten att påverka på riktigt. Att jag kan få någon att ändra en vana eller att kanske tappat lusten där hemma med matlagningen. Eller bara går igång på ett recept eller kanske hittar någonting som känns så tillgängligt. Så att man byter ut en köttdag i veckan mot ett grönt alternativ. Man kanske väcker lusten hos barnen. Så att jag tycker att det är en utmaning, men det är bara roligt. Det är bara ja, roligt. Det är faktiskt bara roligt. Det finns delar av mitt jobb som inte bara är roligt. Men just den sidan är faktiskt bara kul. Att få prata med många. Ja. Och jag kan också bli lite som Stockholmsbo. Ibland lite trött på den här skitnödigheten vi har i storstäderna. Ja. Att vi tror att allting ska vara... vi gör det så svårt. Vi liksom pluggar igen lite. Det finns liksom ingen... det blir inte generöst. Och så här, vi inkluderar inte hela livet. Utan vi blir lite uppe i vårt självcentrerade. Och jag tycker att det är därför det är så befriande att faktiskt få vara bredare. Och det tänker du mycket på, att det här måste vara ett tilltal som faktiskt når ut i de små byarna. Ja, och det man märker är jättetydligt på våra mätningar av tidningen också, vad som går hem. Ja. Och nu har jag jobbat med den här tidningen i nästan 9 år, så att jag känner redan i magen när nu kommer det här att landa. Och liksom just när man har med sig att kommunikation sker på mottagarens villkor. Det handlar inte om vad jag vill säga, det handlar om vad du vill ta emot. Mm. Och då handlar det om att lägga sig på den nivån i recepten som gör att man inte får ett avstånd utan en närhet. Och det jobbar vi jättemycket med, att det är tillräckligt, alltså det är inte så många ingredienser, att det är ett tilltal i tonen som är tillgänglig och att det känns enkelt. Och att du tror att du kan, du tittar på bilden och känner att det där kan jag också göra. Att det inte blir en distans mellan mig och läsaren. Pedagogiken. Ja, det är mycket med vår kokbok som jag också skriver. Att nå fram, det är det viktigaste i hela min mat i filosofi. Att det ska landa hemma. Ja, det är viktigt att någon faktiskt gör det. Ja, att någon tar till sig. Inte bara tittar och beundrar, utan faktiskt känner att det här är för mig. För det är, jag kan titta och beundra massor. Jag tycker det är jättespännande att liksom med andras matfilosofier eller andras mera coffee table böcker och liksom frossa i matporr. Men ja, den roll som jag tar på mig rent yrkesmässigt är att försöka nå ut till att byta, att göra. Att det blir en del av en annan människas måltid. Men alltså du har du är ju viktigare i Sverige än en livsmedelsstrategi. Ja, det var ju en komplimang i alla fall. Ja, men alltså du når ju ut. Alltså det du säger, det du kan göra, det är faktiskt, kan ju göra att folk flyttar handen. Ja, vi hoppas ju på det. Och det är livsmedelsstrategi i praktiken. Vi märker ju den faktiskt nu när vi har nästan 50% av mersmakstidningen är nu för tiden alltså vegetariskt. Då är ju förstås också desserter med som vegetariska grejer. Inte veganska, utan innehåller mjölk och ägg. För att vi vill liksom belysa det gröna kökets tillgänglighet. Att vi hittar... att fler och fler hittar hem. Och vi märker att bara på det här 1,5 åren som vi har haft en satsning i tidningen så har vi ökat andelen människor som faktiskt lagar ett vegetariskt alternativ i veckan ökar. Ja, just bland våra läsare. Och vi får väldigt mycket feedback på de gröna recepten. Att folk vågar prova. Och då handlar det inte om att göra det för svårt utan snarare göra det så nära där man själv är som möjligt. Så att det inte är så stort steg att ta.
Ja, bryta den där köttnormen. Ja, alltså att man kan äta den här måltiden och det är en fullgod måltid. Jag saknar ingenting. Utan det är, precis, det här... jag får inget gnäll heller. För många, vi sitter ju i en situation när vi lagar en måltid och andra familjemedlemmar att vi vill också bli uppskattade för det vi gör. Vi vill inte laga mat som andra inte vill ha. Mm. Och då är man lite orolig och otrygg. Och mycket av den... att komma över den självkänsleproblem som många har. Alltså med självförtroende snarare än självkänslan. Att man liksom inte riktigt vågar. Då måste man känna att man också kommer att lyckas. Och att det kommer att tas emot på rätt sätt. Och där är det jätteviktigt att nå det här fram till barnen. Nå det här fram till alla i familjen. Mannen eller kvinnan beroende på vem som lagar. Eller mannen eller kvinnan och kvinnan för den delen. Vi har inga sådana aspekter på saker och ting. Att man vågar chansa. Och då kan det vara något så enkelt som att man bara har en... Nu har vi tagit fram ett nytt sortiment på Coop till exempel där jag har varit nere på och i fabriken och blandat vegetariska biffar. Och just för att tala om det här med gröna grödor från Sverige, det är gröna ärtor istället för kikärtor kanske till exempel i en av dem, och det är syrad blomkål och svenska produkter i produkterna, alltså i de här färdigbiffarna. Bara jag en dag i veckan byter ut köttbullarna mot gröna bollar, så har jag i alla fall gjort ett grönare val. Det behöver inte vara världsklass varje gång. Det kan bara vara ett litet steg. Coop har ju en gammal, kooperation har ju gammalt egentligen tradition att man, det var så, nästan som en motpol mot jordbruket. Man satte lite press på jordbruket. Ville inte jordbruket, så importerar man. Och man var ju liksom en spelare på konsumentens sida, vill man ju vara då. Hur ser ni på den rollen idag? Nu vill ni aktivt försöka hjälpa till att få igång en mer svensk produktion. Ja, precis. Och där är ju hela dagligvaruhandeln styr ju väldigt mycket av vad vi köper in till våra butiker och vad vi har för utbud. Och jag tycker att vi i det arbete vi gör inom hållbarhet så är det jätteviktigt att vi ställer krav på att det finns bra producerat svenskt kött, att det finns tillräckligt mycket svenskt. Idag har vi brist många gånger på svensk gris, och jag kan till exempel inte i vissa matkasserecept använda ekologiskt kött. Alltså om jag vill ha att ekokassen ska kunna vara, så finns det en massa köttdetaljer som jag inte kan välja på för att det inte finns en tillräckligt stor produktion till exempel. Så att det här är ju, det måste ju komma från oss och det måste komma från efterfrågan. Alltså det borde komma, och det är ju viktigt att den här kravställningen finns och att vi försvarar alltså konsumentens rätt till svensk kött och att vi värnar om och talar om varför. Varför ska vi välja ett kvalitativt kött framför ett kanske mindre bra. Nu står vi i... nu spirar det ute. Nu är det lite kallt idag. Ja, just det, det är vackert väder. Ja, det är vackert väder och vi kommer få mer och mer grödor nu fram. Vilken gröda är du längtar? Vilken råvara primör är du längtar mest efter? Nu? Just precis nu. Nu har jag ju ätit lite sparris och lite nässlor och sådär. Så just nu så är det faktiskt färskpotatisen. Alltså, jag har inte fått den svenska... första färskpotatisen än. Jag vill ha den med bara smör och salt och gärna en kall öl. Sen är det bra. Underbart. Då ser vi fram emot första svenska färskpotatisen och en kall öl. Ja, eller tack Sara. Tusen tack.